Mattias Persson, du avgör straffläggningen här i Södertälje. Det var en jävla snygg straff. Mm, det var... brukar väl inte göra den. Jag brukar väl ha någon annan variant. Men jag har spelat med Idoff innan. Så jag tror han känner till de flesta brukar göra. Så då drar jag till med den här. Så det var en helt ny grej du gjorde? Ja, det var det kan man nästan säga. Ja, vad säger du om din insats idag? Överlag 60 minuter. Din egen alltså? Ja, helt okej tycker jag. Kämpar på och krigar och sådär. Vill väl vara lite mer konstruktiv med pucken, men det är lite jobbigt när man inte har spelat på 8-9 dagar liksom. Så det första matchen brukar alltid vara tuff och det var jobbigt i benen, men nu har vi fått den här genomköraren och så nu, det hoppas det blir bättre nu. Hur var Södertälje mötet tycker du? Bra tycker jag, tajta och det var bra tempo där ute. Och man märker att det har hänt lite grejer där och mycket bättre sen vi mötte dem hemma tycker jag. Så att det var en tuff match och jag tycker det är bra gjort av oss att ta 2 poäng här idag. Ja, vad tycker du ni gör bra idag? Ja, vad ska jag säga? Vi släpper in 1 mål på bortaplan. Grymt bra tycker jag. Och sen att vi ändå är med i det höga tempot som var där ute idag. Fast de har ändå en match på benen efter nyår liksom, och det hade inte vi. Och att vi klarar att hålla emot det trycket i första perioden och ändå har ledningen väl till och med. Så att nej, det tyder på att vi är ett bra lag och starka liksom och svårslagna. Känns det som ni orkar mer överlag denna säsongen? Det tror jag. Det tror jag verkligen och vi har ju tränat för att orka spela som vi gör nu. Och vi har kanske inte tränat så här hockeyanpassat sommarträning som vi har gjort nu i sommar. Så att, det tror jag att de flesta tycker innan att vi orkar mer. Hur viktigt är det för dig att synas i protokollet? Du som ändå är, du är ju en poängare. Det måste ju ändå kännas bra för dig när du ser ditt namn i protokollet på något sätt. Ja, absolut. Det är ju, det skönaste är att man hjälper laget att få poäng liksom. Och det fick jag göra idag. Det har väl varit sista där med det, men nej, jag jobbar på och sen är det extra kul när det kommer. Liksom, men när jag inte gör poäng så försöker jag göra mycket annat där ute som jag tror tränarna är nöjda med. Så det borde ha gått inför fortsättningen där? Det tycker jag absolut.